knapp också, jävla. Men vilket håll åkte du åt då? Ah, där. Den kommer här. Nu då. Ah! Okej, Kimmy versus Train. Ciao, ciao! Honka måste göra. Oh! Grymt! Wow! Hej då! Mer effektivt än SJ. Jag ska åka här bakom. Fy fan. Ja, hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och välkommen till Farming Simulator 2019, som ni har tjatat och önskat. Med mig så har jag Bengan, a.k.a. UFO, a.k.a. The Man With The Plan. Oh, som vi har längtat! Sen har vi Kimmy With The Pi. Va? P.S. Power, inget annat. Och sen sist, men absolut inte minst, så har vi Mr. Brunsås 2012, 13, 14, 15 och 17. Han missade den 2016. Akai, yeah. Välkommen. Tjena, hallå, hallå. Vad spassarna rör. Vi ska farma, gott folk. Ja, det ska vi göra. UFO, du hade scoutat lite. Jag skulle creata en farm, alltså. Escape och så create a farm, typ. Yes, Trattlunda. Så det står i luften. Lunda. Trattlunda. Space. Så, nu har vi 1,2 miljoner och så join farm trycker jag där nu. Du, fick. Jag vill visa en grej. Kom med mig. Det här är världens bästa grej. Det här upptäckte jag innan. Yes. Fan, mig. Så springer så fult. Follow me. Följ med mig. Take the hobbit to Isengard. Du ser så lycklig ut. Du kommer att älska det här. Kolla in det här. Kolla in det här. Wow. Spamma space här och titta åt alla håll. Det här är det bästa spelet ever. Det är skönt att det inte får damage i alla fall. Jag kommer ingenstans. Det här hände 30 sekunder efter jag startade kartan första gången. Ja, det var första du såg. Tänkte jag, då siktade jag upp på berget. Åh, jäklar, nu är jag klar. Ja, du är i himlen. Jag borde vara lite värre, tror jag. Nej! Spel liksom. Åh, fy fan. Nu vill jag farma. Den här kojan ska jag upp till. Alltså, jag tror man... Okej, nu skärper du dig. Annars blir ingen brunsås på söndag. Jag vill upp till min koja. Du ska inte upp i din jävla koja. Det du ska göra nu, du är att joina farmen Trattlunda. Ja, okej, på escape. Vad som man gjorde? Escape, Trattlunda. Ja, Trattlunda och så join. Sådär. Vad gör vi nu då, UFO? Jag vet inte, jag har inte spelat det. Vart ligger vår farm? Jag har bara klättrat där. Kan man TP? Det här, nu ska vi se. Kan vi hitta alltså, så här Trattlunda farm någonstans? Bengan, du ser så bajsnödig när du springer. Alltså, det är så himla alltså, kolla på mig, hörni. Kolla på mig. Jag såg dig upp i luften och flyger. Det är så trasigt det här. Du ramlar, Kimmy. Oh, vill ni veta hur man gör det? Tax. Är det escape eller? Ja, precis. Ni hoppar så tycker ni escape. Man fastnar i luften då. Alltså, ni ser jäkla snygga allihopa. Fy fan, vad ni håller på. Jag tycker på 9. Var är farmen? Figgen, visa vad farmen är nu. Ja, om du tar bort din mun från micken, håller jag på att säga. Jag tänker ju att det måste... Här har vi en fåtölj. Det måste vara ranchen, va? Nej. Jag tänker att det är här och vi måste bygga skiten. Kan det inte vara så enkelt bara? Oh. Ja, för jag har sett att man kunde börja olika sätt liksom. Ja. Och det här är liksom farm management. Och då skulle man bygga hus också. Ja, okej, vad roligt. Jag snickar istället. Ska vi se. Alltså. Space, edit form. Nej, det fanns ingenting där. Farm management. Jag kan promota. Nu promotar Kimmy till farm manager. Yes. Yeah. Ska vi banna Kai? Nej. Nej. Så, nu har ni managers i Trattlunda. Ja, jävlar! Och där har vi kontrakt också. Transporting. Uh-huh. Men vi har ingenting att köra i. Fan. Cementfabriken. Nu ska vi se. Nej. Selling points. Nej. Create feeds. Trade animals. Hur bygger vi skit då liksom? Login as admin. Vad fan är det här? Det kanske finns någon affär någonstans. Ja, men jag åker till ranch då. Space visit. Yeah. Så, I'm at the ranch. Där borta är vi. Jaha. Här står en jävla Toyota Corolla eller någon skit.
Kan vi köra den? Nej. Vad gör vi här då? Men... Så nu jäklar är jag också här, Figgen. Jag hittar. Men fan gör vi här? Man kunde inte. Animals. Ranchen, är det för hästar kanske? Alltså... Ja, det måste det vara. Man kan sälja hästar här, tänker jag. Men det måste finnas en jävla building mode. Jag tycker det. Vi kan inte fast travela till Akai, för han är äpple. Är han äpple? Han är äpple. Nej, det går inte att klicka där nere, nej. Vi får åka till typ biomass heating eller någonting. Barn, restaurang finns det. Men det finns ju en shop här borta. Alltså, ju. Varför kan jag göra det här i det här spelet? Inte jag. Längst till vänster så finns det en shop. Här kan man köpa bilar och ta ut pengar. Barnspinner i restaurang. Restaurang? Vad fan ska vi göra i restaurangen? Äta mat. Simpsons. Äta mat. Alltså, det här... Ja. Nej, men jag åker väl till restaurangen då. Jaha, det är det första du tänker på, det är mat. Nej, men det var det närmaste. Jag tror man kan leverera potatis hit, eller kött eller någon annan skit här. Ursäkta mig, hovmästaren, har ni brunsås på kub? Ja, hashtag brunsås. Glöm inte likea det här, det glömde jag säga i början. Jag får klippa in det sen. Du kanske får googla lite, Figgen. Ja, eller... Fast det kan inte jag göra, tänker jag. Ja, så du kan ju faktiskt stänga av inspelningen, googla och sen sätta igång. Nej, det men det gör ju inte du. Det gör inte jag. Här är en jävla cash machine i alla fall. Vad kan jag med den? Stack om dig själv. Ta ut pengar, det gjorde man ju, minns jag. Inkom kan jag kolla där. Det är det enda. Vart är jag någonstans? Jag låter som jävla Sture. En mobiler. Vad är en lime station för någonting? En lime station? Det är väl sån här sten. Vad heter det? Inte sandsten kanske, jo. Heter det inte limestone? Ja. Kalk! Kalk? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Kalkjävel! Okej, nu börjar vi här. Open the shop menu. Okej, vi behöver transportmedel. Vi kan börja så. Ja, man kan köpa hästar! Ja! Aldrig hört om att vara så glad om att köpa en häst. Jag har aldrig hört att Kai var så glad om att vara. 5000 euro kostar en häst. Vi har ju 1,2 miljoner så... Ja, köp en häst, du. Vi andra, jag tar en jävla kan bil här. Kan du rida på den? Jag leasar en bil här. Yes. Oj, det laggar till den. Ja, nu hackar det. Har du fått en bil nu? Jag har köpt en bil. Alltså, det kliar på ryggen! Nej, jag måste ha pen. Jag måste ha någon pen. Jag kan inte köpa djur. Nej, hästpen. Men om jag kan åka med dig då? Jag är vid dig här. Är det du? Där är du. Och när jag kör på mig, jävla våldpsykopat alltså. Jag vill åka med. Jaha, så kommer gröna pluppar. I det förra spelet, då gick man till en åker. Och då var det en ikon där, och där by the åker liksom. By the åker, precis. Ja. Här står det owned by Kenneth Fletcher. Så den här är ägd av någon, den här jävla åkerjäveln. Alltså gud, vad du är snygg när du sitter där alltså. Kolla vilken, alltså vilken ergonomiskt han sitter. Jag är en jävla hund. Jag åker, men är alla ägda där, eller vadå? Ja, Kenneth Fletcher äger jättemycket här. Needs plowing. Kenneth. Men kan det vara så att vi kan jobba åt Kenneth ett tag då? Jag vet inte. Ja, jag funderar på det. För det fanns ju en tab där man kunde få kontrakt. Transport och harvesting. Jo, men det är väl så man gör kanske då? Fan, det här måste vara spännband man kan. Ja, det är något där. Nu ska vi se. Jag måste hitta UFO. Kan ni... Nej, ni får ta... Köp era egna jävla bilar. Ni är ju fan admins. Det kan bli så här att vi resetar vår farm nästa avsnitt. Bara för att lära oss. Vi får se. Lämna tips i kommentarerna och så vidare. Va? Vi köper en lastbil jag kan. Aj. För om de trycker på escape och sen knappen i mitten så är det liksom kontrakt man kan ta. Ja, exakt. Och då kan man även leasa... Leo Thompson. Fordon liksom. Ja. Men kan det vara så att vi inte... vad heter det? Ja, men det kan vi väl göra. Vi måste kunna köpa ett fält. Vi har fan 1,2 miljoner. Ja, jo. Vi kanske skulle spela tutorialen först. Mm. Jag tar på mig det misstaget. Nej, det är jag inte. Nu ska vi se. Nu har jag tagit ett kontrakt här. All right, okej. Okay. Och Kai tror jag har köpt en ny bil. Du? För 37 000 dollar. euro till och med. Här kommer jag med jädra mitt bror. Jag ska åka till er. Kimi, jag ska lyfta det här. Men försök. Har du en jävla lastbil, Kim? Kai, kan du flytta bort din mick lite bara? Ja, nu. Nu så, tack. Du hade den rätt i truten. Jag kan inte åka. Nej, man vet, man kan inte det, för det är super. Men jag kan stå här bak. Är det kunden?
Ni får hitta era egna jävla jobb. Vad, kan man inte köra samma jobb eller? Jo, det kan man säkert. Jag har tagit något att jag ska transportera skit. Jag antar att jag kanske kan göra det med bilen. Så, vänta, jag det där är ju cementfabriken. Nu kommer jag ju bara inte ihåg. Jag ska transportera från cementfabriken. Okej. Okay. Titta. Har ni någon truck? Ja, jag har truck. Jag har truck. Du måste ha släp till den också, va? Vänta, släp nej. Trucken. Objekt och heavy. Hörru, Akai. Okay. Var är du? Ja, men jag är i cementfabriken. Du ser väl på kartan? Är du den röda pluppen då, kanske? Nej, nej, det är dit vi ska. Ja, ja exakt. Jag är i närheten. Kom med trucken. Kommer. Nu kör vi. Du ska lasta. Så här och Figgen, får jag köpa en Fiat-traktor? Eftersom det här är första avsnittet får du köpa precis vad du vill. Köper så vi kan testa istället. Så kan vi testa oss fram, tänker jag. Åh, vad roligt det ska vart bli. Vart har vi den där kajtratten här? Jag är vid The Literate Coffee Shop. Jag kommer. Ja, men skynda dig då. Nu var det någon som köpte något grönt. Är det Kimmy som är här? Men vart... Fastnat! Akai, du är där! Jag väntar på dig. Ja, men jag kommer! Ja, men gasa då! 59 000. Jag tror sen i framtida... Fan, en rosa jävla lastbil. Cho-cho! Cho-cho, mother trucker! Okej, här är vi första tratten som kommer in. Men nu kör ju ni åt andra hållet! Ja, men vi ska hitåt. Vart, jag kommer! Jag kör för fort jag kan! Här kommer Akai-tratten. Din gamla truck. Ja, vad ska du ha ett lyft? Ja, jag ska ha ett lyft här. Kom igen nu, broder truck. och så lastar du upp det här bara på grejen, vet du. Man kan inte göra det själv. Kan inte lyfta. Ja, men jag själv försökte, men det stod så här too heavy. Nej, too heavy mesar jag bara. Det ska vara UFO komma med här snart då. Så ja, bra där Akai. Känn av det där och så trycker du upp det på flaket, vet du. Här kommer han i sin jävla Fiat. Visst är den fin? Finns det ingen gutta? Det är jätteviktigt att ha en gutta. Jag vet inte. Fan vad det låter och tutar och helvetes jävlar. Jaha, du ska lägga upp det på bilen. Bra där, okej. Fy så, fan vad snyggt. Dra ut den bara. Kolla min tuta UFO. UFO, du får en pall du också. Åh, oh, fan nice! Vad ska jag den? Vänta, Figgen, man måste spänna fast den! Va? Men det går då? Ja, nej, spännband. Är det snäck? Object to heavy fast and tension belt. Så, det går! R! Så! Nu har spänt fast den. R. Så, nu spänner jag fast. Tack! Ja. Tack, Kimmy. Det kan man lita på. Ja, oj, jag skulle ju ha... Jag vet inte hur jag ska... Lägg den på taket då! Det blir shit. Ja, men... Kamera jävla... Prova här på min också. Jag tänkte på motorhuven. På motor... alltså, ja, men köp en till pickup då annars. Kimmy får ha den här. Ja, tack. Jag har inga armar. Och vad lugnt och skönt det var när man satt inne i bilen. Det var ingen... Motherload. Nu kör vi. Undrar om min... Ja, den är kvar. Snyggt pallat. Wap! Det händer det olika! Hilfe! Hilfe! Akai! Ja, jag kommer med trucken. Kom med trucken. Jag råkar ut för en olycka. Vart är du? Är du här nere till vänster? Jag åkte norrut. Åh, det här kommer ju ta ett jädra halvår. Men kom igen nu, Bosse. Har du pallen där vakna, Kim? Ja, det har jag. Nu rejs! Okej, kom med trucken. Ja, men jag kommer. Alltså, vi kör inte ens där på riktigt. Det är bara kaosar liksom. Nej, min pall! Ja, men det är väl det så här uppvärmningsförsöket. Ja. Jag får se om jag får kan putta pallen till er istället. Jag tror UFO hinner före faktiskt. Jag är så jävla racing. Jag kan se er på att komma från pepparkakeland. Står det här vid vägen och skäms jävla lite. Jävla fort det går, shit. Ja, när man får upp fart. Du skjuter på. Ja, jag vet. Och så kommer Herofru slow motion här. Akai och Bengen. Tut, det kommer jag. Alltså jävlar, jag fick upp fart med den här. Tack!
Ja, du har spänt fast i alla fall. Ja, Kim hjälpte mig. Jag spände av. Spänn av! Ja. Ja, nu åker jag lämna den här. Fick vi med den andra pallen också säkert? Ja, eller? Jag kämpar med det alltså, men... Jag tror inte du kan få upp den där. Nej. Jag tror att Kai måste hjälpa dig. Ja. Jag bromsade för hårt, gjorde jag. Ja, det är sånt som händer. Vad ska du köra? Långt till åt... jävla biljävels helvete! Det kan... Nej, jag klarar mig. Det är lugnt. Undrar om man kan ställa sig framför tåget sen med en traktor eller någonting. Det känner jag för snart. Alltså. Nej! Okej, var är du någonstans? Jag vänder. Ja, det är bra. Trucka, Kai. Jag är lugnt och skönt här i alla fall. Det är nu. Man får inte hålla in gas. Alltså, den här jeepen beter sig ungefär som Farming Simulator brukar göra. Ja. Så fort jag kommer upp i fart och ska försöka svänga så välter den. Det är liksom riktigt konstruktionsfel på den här. Coming up in fart. Coming fart in too hard of a fart. Är det ett fängelse? Nej, jag vet inte. Men vi åkte ett tåg här nyss. Ja, det kommer lite tåg ibland. Jag såg ett tåg i alla fall. Wow! Mammas pappa. Morfar. Mammas pappa. Ja, helt korrekt du får. I'm very impressed. Är du en präst? Går det? Snart har vi completat första missionen. Ja, dig också i gafflarna alltså. Helvete, du tjänar 3000. Du borde ju köra med den där istället, Akai. Ja, men då kanske vi får kontrakt. Köp min gamla farm, säger gamla Sture. Och så, jag liksom, tror inte det. Du tror inte det? Jag tror vi måste titta på kartan och så får vi titta vart det är ledigt. Eller det står ju inte heller vart det är ledigt. Nej. Jag tror att vi låser upp efter ett tag. Två hjul. Åh, det är bra. Skjut på! Räcker det så här nu, eller? Nej, jävlar! Vad fan! Du missar action! Nu ligger vi på ner där, liksom. Unfasten. Kim är på att gå med öva! Helvetes jävlar. Nej, nu är den upp och ner. Nu är den cursed. Kommer det inte kunna gå? Men vad, är det meningen att jag ska kunna klättra in här, eller? Ja, det finns ju så du kan. Okay, kan du ta det mot mig, tror du? Ja, alltså, här försöker vi tjäna pengar, säger du. Ja, du, Figgen, vad gör du, va? Ja, men, jag försöker bli av med jävla lasten. Jag är vid avlastningszon. Grejen är att jag och Kimmy försökte köra trucken lite snabbare än normalt. Att hon skjuter på mig bakifrån. Så. Nu Kimmy, nu banglar du på bara. Nu kommer jag. Nu är jag klar. Jag ska försöka... Vad gör ni? Jag är lite orolig. Tryck på då! Nu du! 50 truck! 60 blås! Jävlar vad du kör! Åh fy fan vad du kör! Jävlar snabbt det går! Nej! Fan gör ni, människor? Ja! Yes. Jag sitter på fortfarande. Jag gråter. Ta på dig. Gråt inte, Kim. Har ni inte kommit längre? Ja, men Kim skjuter på här nu. Ja, vi kommer upp i... Nej, nu kommer det bilar. Nej, skitbil! Skitbilar också. Nej, men nu är det... Är det Ösab? Ja. Kula, upp. Det är trafikolycka här, så. Kim, jag måste ha boost. Nu jag kommer. Fan, det är Mario Kart. De bara, nej, inte trattfarmen igen. Jävla Trattlundas ägare är helt dumma i hela huvudet. Vad gör ni? Nu är jag fastnad, det går inte där längre. Alltså. Ja, det har hänt en olycka här. Ja, fick en hjälp. Då, på. Det går nästan, va? Titta! Sitter du fast där, Kim, eller? Ja, lite sitter jag. Vänta, jag ska bara ta lite sats här, ska vi se. Narrow bridge. Sitter fast i sladdarna här. Ja, precis. Jag försöker trycka här, så. Hoppas att flyger upp i luften. Nej, yes! Så! Det där gjorde ju jättemycket. Hör du, Akai, ditt gamla moster. Kan du åka... Först slänger du det där på mig. Hur lyssnar du på stolen? Ja, men jag koncentrerar mig. Ja, men ditt gamla truckmoster. Du måste ju sänka gaffeln. Har du aldrig åkt truck förut? Den är upp och ner. Ja, men det är inte det.
Det är jag är den bästa truckoperatören. Ja, det är det faktiskt. Så. Och så spänner vi fast den här, Kimmy. Ja. Det blir jättefint. Kan jag följa med ifall du har spänt fast? Ja, men vi... Here we go. Nej. Men... Kolla hur han har dragit bandet alltså. Ja, jättesnyggt. Det viktiga är att den sitter fast. Okej, okay, nu, fan, preja jävel. Den sitter inte fast. Så, den sitter fast jättebra. Nu puttar jag på dig er. Fan, ni kostar ju bara. Vad skulle jag ha med er för? Ni bara kostar pengar. Vad fan. Nu kan jag putta på dig också. Åh, det här är roligt. Tjau, tjau. Jag fick en liten aktie. Åh, det kommer ju trafik. Dra åt helvete. Nej, det trillar ju. Nej, akta boxen. Trattlunda. Logiskt, den var ju fastspänd. Du ska inte kunna gå. Helvetes. Jag flyttar på han. Det går inte. Nej, han sitter still. Ja, jag ska ta och hoppa ut här. Ska vi se. Du får spänna av den. Spänna av. Sätta på nytt spännband. Hur mycket spännband man kan man ha? Hur mycket som helst, utan. Oj. Alltså, det är så jävla snyggt spänt. Det är 4-5 tror jag man kan ha. Jag vill ta bort den där. Måste vi släppa förbi trafiken. Varsågoda. Varsågod på er. Nu kommer vi. Kommer porslinet nu, Akai. Nej! Men vad fan! Det blir bra där. Han också. Kan du välta den där manuellt? Du får? Nej. Nej. Ja, det där är teknik. Ja, alltså Akai kan sin skit. Jag håller emot här så jag bara trycker på. Aldrig tvekar på Akai, nej. Så är det bra. Snyggt! Och så lägger du den rakt den här gången. Amen. Du får ju komma in från sidan, förstår du väl? Nej, det där är jättebra. Vi måste ha breda tyngdpunkten. Ja, men vad fan, hur är logistikkunskaperna? Ser det bra ut det där, tycker du? Mm. Ska vi se. Så, nu är jag fast. Nej, vad i hela? Akai, din gamla röv. Med många kockar på samma soppa. Ja, jag skiter den där. Jag drar. Så. Ah, nu är det. Nu. Akai, släpp ner mig! Den är bakhjulsdriven! Vad fan? Den här till... Ja, okay. Akai, nu följer... Ser du fabriken här framme? Ja, jag kör. Det är ditt mål. Wow! Helvete, det kommer en blå jävla Toyota Corolla här och förstör. Alltså, nu är inte meningen att vara i vägen, men nu sitter jag. Nej, det är fast igen. Så, tänkte du det. Jävla kaos. Titta, det är Gutta-traktorn på bild där. De har förevigat den. Åh. Akai, kom nu. Ja. Jag försöker tjäna pengar här, för fan. Du har ju ingen plan. Alla måste följa med och hålla handen. Ja, nu ska vi åka över vägen. Fan, snabbt du kör. Har du verkligen lådan på också? Ja, det har jag faktiskt. Ja, den är snabbt. Vad jäkla figgen! Vad gör du bort? Du får värre vad vi är. Jävla olika. Nej, jag är inte värre än vad ni är. Nu lugnar du ner dig. Jag är lugn, jag sitter ner. Min truck är så trött, alltså 25. Just det, man kanske måste tanka och sånt. Och man måste reparera sig också, för det är någon skiftnyckel. Ja, men det är nog ingen fara just nu. Oj. Jag har parkerat tydligen. Tjau, tjau! Så. Oj. Men frågan om jag bara kan... Ett band. Anfasten. Objekt to have... Men fan, jag vill inte bara ta bort det jävla spännbandet. Vad är felet? Men hallå, du figgen. Ja. Här borta ligger ju den gamla. Ska jag verkligen ligga här uppe? Ja, men det är för att Akai är så seg. Ja, men, jag väntar hela dagen. Det är ingen resare här, ska jag säga. Kan du inte använda den här lyften? Ja, manuella lyften har vi ju här. Ja, precis. Finns det? Det hade varit coolt om det funkar. Det ja, det är en jävligt snygg parkering. Nej, titta. Nu, lasta av mig nu innan jag... Det är så jävla verkligt det här spelet. Det är så in i det här. Så, ta det lugnt nu. Och så sätt... Du ser vart lådan ska nu, va? En Akai. Så ja. Och så dumpar du lådan i zonen. Fitta! Där är ska det. Hallå, ska du gå så här fort eller? Och sen så kan du ta den andra... andra var är den då? Den är här borta. Någon har ställt den här. Men Figge, vet du inte ens att köra den här? Det här är väldigt spännande. Ja, det är väldigt spännande. Okej.
Hur kommer jag ut? E. Ja, där va. Jaha, Det här vill jag har du lagt i handbromsen eller? Nej. Det var lite seg acceleration. Så, då ska vi se. Controls. Ja. Hallå, eller? Vad gör du med min lastbil? Aha, du. Men det här lär inte vara så svårt. Vem är det som backar? Kaj, åk framåt! Det är inte jag. Ditt jävla äpple! Han var den där slir i den här. Hur ändrar jag kameran så det blir lite tyst? Nej, det blev inte tyst här för den här är ingen... Så. Jävla fullt rattutslag skulle Akai säga. Alltså. Hörru Akai! Kom hit och kör trucken för fan! Den är ju ska jag köra? Superslirig. Du måste lära dig någon gång. Ja, men jag är bättre på att administrera. Jaha, okej. Okay. Oj! Nu ska vi se. Vad hände där? Såg bara någonting i backspegeln. Så. Ja, men vad ska du in i muren? Ja, men fan, du är i vägen! Kan du sluta stå i mitt ansikte till att börja med? Jag hade ju fått upp den där och så kommer du att okoncentrera mig. Jävla helvete. Jag hade fått upp den. Nej, vad jobbigt. Det här är jätteroligt att titta. Nej. Du sa att det är bara att köra lite truck. Ja. Så. Och sen ska den här skiten upp ju. Så, och så backar vi. Du måste tilta mot dig, tilta mot dig. Vadå tilta? Du drar den mot dig. Så, ja, kolla. Ja, precis. Ja, jättebra. Inga problem. Jättebra, den kommer köra på den andra så att den flyttar på sig. Nej, då. Fan, vad du springer. Flinka mina spännen. Så, och så. Ja, det gör de. De är ledsna. Jaha. Så, och då antar jag om jag trycker på escape och kontrakt. Vad tyst det blev när jag tryckte escape. Alla motorljud försvann. Vart hade vi kontrakt då? Där. Completed. Jaha. Space. Haha. Och nu! Titta! Fick vi pengar nu? Ja. 1146! Det är bra timtänning. Fan vad värt! Ja, det du betalar inte för varandra maskiner vi har köpt idag. Men, jag tror att det är så här. Vi får ta och... experimentera lite till innan vi faktiskt börjar ordentligt på farmen. Men det, kära vänner, det gör vi nästa vecka. Vill ni se mer av detta? Ja, då lämnar ni en kommentar och så trycker ni tummen upp. Glöm inte att besöka Kimmy och UFOs kanaler. Så säger vi hej då för den här veckan. Hej då. Hej, hej. Hej. Ibland så kräks jag. Klass.